Vill du ha lite mjölk på dig? Ja. Hej och välkommen till ett till avsnitt av En dag i mitt liv. Min kompis Julia sover i natt. Hon skulle gå och vaccinera sig här precis bredvid min lägenhet. Jag var där i, vad är det idag? Det är tisdag 20 juli. Jag var där igår och tog min första spruta. Känner ingen som helst liksom biverkningar. Igår var det lite grann liksom ont i armen, men idag känns det knappt någonting. Så det är great. Och sen får man väl något sms, tror jag, typ en vecka innan man får boka dos 2-tiden. I alla fall, i helgen var jag och firade min födelsedag i Växjö hos min familj. Och det var jättemysigt sådär. Igår hängde med lite vänner och så. Så idag så vill jag bara ha liksom en egen tidsdag och ladda upp mina batterier igen, för att I'm an introvert, hey. Så jag har inte så mycket planerat idag. Det blir väl en hemmadag och lite mys, så jag vet inte vad som händer idag, men whatever, vi får se. I onsdags förra veckan så la jag ut en vlogg där jag pratade om att jag skulle ha en tid med, eller jag bokade liksom in en tid med hos hej, ni hänger inte med än. Jag bokar in en tid hos GenderGP, det här online transcentret basically, som jag kan få hormoner via på ett mycket snabbare sätt än om jag bara går och väntar på att komma till skott i Sverige. Och jag ska berätta lite grann om vad som hände och allt möjligt, för att det blev en mess up och allt sånt där. Vi tar det alldeles strax. Jag ska sminka mig lite grann. Ja, smink. Jag är typ lite sugen på att göra en liten mer maxad ögonlock idag. Jag vet inte, jag vaknar upp och bara såhär, I'm in the mood for makeup. Basbrynen är klart. Jag tänker att jag vill göra någon slags typ liten färgglad look kanske till ögonen. Men innan det så vill jag bara säga, kanske tipsa om lite produkter. För att jag tipsar typ sällan om produkter här i mina vloggar. Jag tänker att det kan vara nice för er som vill veta hur jag gör mitt smink kanske. När det kommer till bas så är jag all about krämprodukter. För att jag känner att det liksom, det blandas in finare, det liksom ser ut som skin. Och det bara säger, speciellt nu under sommaren. Man liksom svettas lite grann och jag tycker att krämprodukter sitter bättre än puder. Så att ja, den här tycker jag är great. Det här är en kräm bronzer från Milk Makeup. Jag kan länka allt som jag snackar om i beskrivningen också. Det här är mitt favoritkräm rouge. Det är från Rare Beauty, Selena Gomez märke. By the way, låt oss prata om min nagel en sekund innan jag fortsätter här. Alltså, den ser ut så här just nu. Den börjar verkligen växa väldigt bra. Det enda problemet är att på den här sidan, jag vet inte om man ser det så bra på den här kameran, men här så växer den liksom utanpå, som en vanlig nagel, liksom utanpå själva fingret. Medan på den här sidan så växer det typ, alltså det ser nästan ut som att det kommer att bli lite nageltrång. Så jag tror att jag kommer behöva gå tillbaka till vårdcentralen och bara, hej, jag tror jag kommer få nageltrång. Så att man kan liksom typ sätta in någonting under nageln så att den inte växer ner into the flesh. Vilket är nageltrång, så att det liksom kan komma ut, för att det liksom, det växer inåt här. Jag vet inte om man ser det, men den här sidan växer ner i mitt kött. Det gör inte ont än, men det kommer kanske göra ont om jag inte gör någonting åt det. Men än så länge, it's fine. Alltså, den rehabiliterar sig väldigt bra. Först om du vet varför jag snackar om, så jag fick en nagelmansinflammation för, när var det, typ februari. Jag har lagt ut en video på det här också, den är skitdramatisk. Där man liksom får se hela händelseförloppet från början till slut. Och de tömmer det på var och all jävla skit. Ibland kan jag liksom tänka tillbaka på hur jävla dramatiskt det här var. Och alltså, folk följde mitt finger på min instastory som att det vore någon reality show. Det var så jävla kul. Men ja, först med undrat om mitt finger. This is her at the moment. Ett till litet tips jag har när det kommer till bryn som jag älskat på sistone, det är den här. The Brow Glue från NYX Professional Makeup. Den här är verkligen som typ ett lim. Den är liksom lite så här klibbig och det finns typ fibrer och sånt i den som gör att, alltså, brynen bara limmas mot. Det är typ som ett så här brow, vad heter det, brow lift, fast inte permanent. Och när det kommer till bryn på mig, jag har liksom ganska mycket brynhår, så att jag är all about att istället prioritera ett bra brow gel framför att liksom fylla i dem mycket. Jag lägger liksom ett brow gel, låter det torka och sen går jag in med brynpenna och liksom fyller i typ lite ihåligheter, förlänger lite grann här och förlänger det med små små hårstrån här inne. Och till det använder jag antingen den här eller den här liner. Den här, den är också från NYX Professional Makeup och den här är från Urban Decay. Den här har liksom en penna på en sida och på andra sidan så är det en, som en tuschpenna som blir små små hårstrån. Och den här är bara tuschpennedelen. Den är lite mörkare färg. Så.
Och det här är ögonskuggspalett jag tänkte använda idag. Det är Linda Marie som har gjort en palett för Gloss Gods. Och mitt sista tips för idag är, alltså den här kreolpennan, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Den sitter där den sitter. Jag har liksom blivit en eyeliner-person bara på grund av den här. Det är så mycket lättare att göra det med en liksom kajalpenna än vad det är att göra liksom en flytande typ penna. För att med flytande penna så är det så att gör du fel, då är det fel. Men jag känner typ att man har mer kontroll med den. Jag liksom målar på den här så, och sen tar jag en brynborste, vart är den? Här. Och typ, men nu är det ganska mycket på den här, men jag liksom bara suddar ut den så här. Jag tycker den är skitnice. Den är från Isadora, heter Inliner. Nu har den liksom vässats av, men inliner kajal tror jag den heter. Det var mina tips för idag. Jag har massa mer tips om ni vill veta. For now, för att det ska bli för långt inslag. Så får det vara allt. Allt finns länkat i beskrivningen om ni vill kika in det. Vad ska vi använda för färg? Jag tänker typ de här översta färgerna och sen en liten pop of color med den här. Den är så jävla fin, den yttersta. Cute. Och nu to top it all off så ska jag ta lite av den här kajalpennan, nästan lite grann så man får en spetsig vinge, och sen lite mascara, en liten läppfärg, and then we're done. Looken är klar och den här paletten var jättetrevlig på ögonen. Och jag använde det här läppglanset också som jag vill tipsa om. Och det här är Elitch Cosmetics läppglans. Det var, alltså det är jättelätt och klibbar ingenting. Det är första gången jag använde det. Ja, nog med tips. Nu ska jag, klockan är 2 så jag vill nog äta lite lunch. Jag gjorde en jättegod matigsallad igår som jag tänker att jag ska äta. Det är quinoa, tomater, rödlök, lite allt möjligt. Lite här. Fuck off. Medan jag äter det här så, alltså för det som inte såg vloggen i onsdags som heter ett steg närmare hormoner, så pratade jag om att jag hade precis bokat in ett möte som jag skulle ha på onsdagen med ett ställe som heter Gender GP, för att prata liksom om hormoner och för att påbörja liksom min behandling om testosteronblockerande, östrogen och ja, men lite andra alternativ som jag skulle liksom gå igenom på ett liksom videosamtal. Så här, vad vill jag göra? Vi skulle fylla i en blankett och allt möjligt och liksom komma igång med allting. Den vloggen spelades in måndag, så det var så många som kommenterade under den videon och bara såhär, oh my god, du har mötet just nu, undrar hur det går, lalala. Det här är hur det gick, och det gick liksom inte riktigt som planerat. Så medan jag äter, varsågoda. Jag tror att jag har fucked up big time, för att när jag bokade min tid så stod det 16.00, alltså London-tid, det vill säga 17.00 här. Sen när jag skulle boka tiden så liksom, alltså godkänna den och liksom säga allt okej, okay, ja, book it. Då var den tiden uppbokad, men nu står det fortfarande, alltså så jag flyttade den en timme framåt, det vill säga 17.00 där, 18.00 här, vilket är om 20 minuter. Men nu var det liksom för 38 minuter sedan som jag tydligen hade det jävla mötet. Jag får panik. Oh no. Och nu försöker jag liksom ansluta till det här Google Meets-mötet, men jag kommer liksom inte in, för jag antar att det inte är någon som sitter och väntar på mig, för att de tror att jag inte kommer till mötet. Nu måste jag skriva ett mejl i alla fall och bara, hej! What do I do? Alltså, Nu skickar jag det här, det sög röv. Jag förstår ingenting. Jag går till och med in på min Gender GP, alltså mitt konto, och där står det finns två stycken bokningar. Det är båda två är 14 juli, och den ena är vid 16.00, andra vid 17.00. Det vill säga 17.00 här och 18.00 här. Den som är vid 16.00 står det att det är status cancelled, och den andra står det status confirmed. So what the hell? Och som ni då kanske förstår, I was done. Och jag bara såhär, oh my god, det var jag som missade tiden. Det var någon liksom tids... Jag fattade inte när jag skulle ha liksom det här mötet, lalala. Men så var det inte. För att jag fick ett mail. För jag skrev till dem och var såhär, hej, jag sa ju det i det ni såg. Att såhär, hallå, vad var det som hände? Och i fredags så fick jag ett mail där det stod så här: Dear Tone, I'm just writing to you to greatly apologize for the missed appointment we had arranged on 14th of July. I have had a lot of bookings recently, and one had recently been changed to 27th of August, and I must have got this confused with your session. I want to get this sorted out as quickly as possible and get this session rearranged. Please let me know when you're next available for our session, and I will get this sorted out, and of course no extra costs. Så allt löste sig, och vi bokade in en till tid, vilket var igår, ja, den
19, så att här kommer det. Klockan är 15:59 och det är då en minut kvar tills jag ska in i det här Google Meets-mötet. Exciting, jag är lite nervös men det kommer nog gå superbra. Hi! Can you hear me? Yes, I can, hello! Amazing, hello, how are you? I'm fine, how are you? I'm great, thank you. First of all, I'm very sorry about not attending our last session. There's no issue. I've had a lot of bookings recently and one got changed to August. Today's session is just about going through the appraisal form, which is a registered form that we have. And if you have any questions, obviously you can ask me anything you'd like and I'll try and best answer I can. And then at the end of the session, what I'll do is I'll send the form back to you and you can obviously look through it and see if I've made any mistake or anything like that and change it if you'd like. So how did you hear about us? I'm a YouTuber here in Sweden and I talk about merchant transitioning a lot on my channel, and a lot of people like mentioned GenderGP, and first I was a bit skeptical, like what is this online transgender central? Yeah. And then I looked into it and I like asked in a couple of videos if people could tell me more. And people did, and I was like, okay, this I need to look into this. So amazing. Yeah. You said you wanted HRT and testosterone blockers. As you're in Sweden, what we will do is we'll issue you a paper prescription. So that paper prescription you can use in one of your local pharmacies and they should be able to provide you with what we've guided on the prescription. So the next section is the gender questionnaire. And this is a series of, I'd say, 20 or so questions. And it's something I won't go through with you because sometimes it can get a bit personal, I guess. I don't really understand the puberty blockers because I have already gone through my puberty, haven't I? They're called puberty blockers, but it's just testosterone blockers. All right. Mm-hmm. If you're about to start puberty, then obviously it would block that for you. We offer this in the form of nasal spray or injections. I think I would prefer nasal spray because I think that it's more convenient. Okej, hörni, jag är klar med det här. Det här var över förväntan. Alltså jag fick ett sånt fint bemötande och jag kände mig bara så jävla glad. Det känns jättebra det här, hörni. Ja. Yay! Oh. Äntligen händer någonting. Nästa steg i allt det här är att jag ska fylla i några punkter till på den här blanketten som vi fyllde tillsammans igår. Och sen ska jag skicka in den och boka in nästa liksom session, vilket är inte med hon som jag snackade igår. Utan det kallas för IGS. Ja, det är en information gathering session som är med ett annat team. Och då ska vi prata vidare utifrån det vi skrev på den här blanketten. Och en liten friendly reminder så här under sommaren, där man känner att så här, man vill ta vara på varenda jävla dag, man vill ta vara på det fint väder och allt sånt där. Det är okej att stanna inne. Det är okej om man så här, känner sig trött eller bara vill ha lite så här, egen tid. It's fine. Jag gör det idag. Jag har verkligen noll planerat och jag känner att jag vill bara ta det lugnt. Jag är lite trött idag och jag vill bara, ja men, vara hemma och chilla. Och det är okej. Jag tänker att jag snart ska fylla i liksom de här punkterna som är kvar på den här blanketten och boka in den här IGS-sessionen. Men innan det så vill jag ska plantera om lite växter, tänker jag. Så det är nästa punkt på min lilla hemmadag. Jag har lite blomjord här. Och jag häller ut den i en kruka som är liksom lätt åtkomlig. Och så lägger jag ut lite tidningspapper så vi inte skitar ner allt här. Och så har jag lite innerkrukor. Jag kan börja med de här två. Det här är mitt lilla palettbladsträd. Cute. Och så har jag den här, också ett palettblad. Så jag älskar palettblad, okej. Okay. Jag tror att jag behöver liksom en så här skräpkruka också för att kasta den gamla jorden i. Här har vi den. Och sen har jag köpt lite så här basic plastkrukor. Ska stänga mitt fönster. Nej, det får vara så. Då börjar jag med att, jag brukar liksom trycka på den så här. Så lossar man på allting. Och så åker den upp. Och så tar jag bort all jord. Jag brukar inte ta bort liksom precis allting, men bara så att, ja men, typ något sånt här. Jag fyller först upp med lite jord. Och så lägger jag ner den där. Kanske lite mer jord. Så, och så fyller jag upp den.
Den här ska få vatten sen också, men så här någonting? Fint. Jag stänger faktiskt till här. Och sätter på den här istället. Näst på tur har vi den här. När man ser rötter komma ut här på undersidan så borde man plantera om palettblad. Det som är nice med att ha naglar i det här, det är att jag typ trycker in dem så och bara lossar på jorden lite grann. Next up har vi ännu ett palettblad. Och den här, jag tror den heter papegojblomma, om jag inte minns fel. Och de ska båda två få en sån här lite större. Den här har liksom också börjat komma ut här, så att den kräver ett nytt hem. Jag har bytt tidningspapper så det inte blir för mässigt här. Och jag vill använda den här till nästa. Men den här innerskuggan är lite för liksom bred här längst upp. Och de mindre, de är jättesmå. Jag tror att jag kommer behöva klippa den här. Här. You gotta do what you gotta do. Jag klippte ner den här igår så den är lite mindre än vad den var igår. Men den ska få flytta in. Okej, jag tror att jag nöjer mig med två till. Det är de som hänger, det är, jag visar er. De här. Den här, by the way, är ifrån granit. Jag brukar ofta få mycket frågor om den här. Och själva plantstången är från CD-ON. Sådär. Nu ska du få lite vatten. Till middag idag så har vi samma sallad som jag åt till lunch och så gjorde jag rostade kikärtor. Och den här såsen är en roasted garlic sauce. Mm. Det sista vi ska göra för idag är att fylla i den här blanketten som, alltså de sakerna som fattas på den här grejen som vi, jag fyllde i med Elizabeth Hunt från Gender GP igår. Men snälla, det är en fluga här, vad fan vill den? Oh my god, kan den sluta vara här? Steg ett är att jag ska liksom ta en bild med holding a piece of paper with your name, address and today's date on it. Och så ska jag agree to the terms and conditions. Och sen ska jag fylla i en liten så här gender questionnaire på page 5. Och det här är lite så här djupare frågor som till exempel tell us about your gender, how you identify and what this means to you. Och typ please describe any early memories that you may have had in regards to your gender identity. Och så vidare. Det där tog ett tag. Jag flyttade ut bordet också för jag bara, nej, jag kan inte sitta i min säng och göra det här. Nu ska jag i alla fall läsa igenom punkt 8 på det här. Det är consent och det är liksom vad för typ av hormon jag ska ta. Och det jag har klickat i här är estrogen plus puberty blocker nasal spray. Det är liksom en nässpray som är testosteronblockerande och sen är det estrogen i tablettform. Och sen står det liksom information om estrogen och vad det liksom gör med kroppen och så vidare som jag ska läsa igenom. Jag kan läsa upp några av punkterna som står här och det är permanent changes, breast growth and development, the testicles will produce less sperm and you may become infertile. Alltså, den jävla flugan är tillbaka.
Det vill säga att man liksom inte kan få någon gravid, och det är därför jag kommer nog att frysa in spermier innan jag påbörjar min hormonbehandling. För att om jag i framtiden skulle vilja använda dem så finns de på en bank. Och sen står det somewhat reversible changes, loss of muscle mass and decreased strength, weight redistribution, body fat will tend to go to the buttocks, the buttocks, hips and thighs rather than the abdomen and midsection. Skin will become softer and acne may decrease. Facial and body hair will get softer and lighter and grow more slowly. Det finns en del punkter här, men det är i alla fall några av dem. Jag har precis fyllt i en så här final summary där man ska skriva in en final summary of you, your wishes, your support, your needs and your hopes for the future. Och nu så är den här klar. Nu ska jag boka in min IGS, vilket är nästa liksom session, vilket är en information gathering session. Då ska vi liksom prata. Jag ska prata med nästa typ team om det jag har fyllt i den här blanketten. Book your IGS. Då ska vi se när det finns tider här. Det är fan uppbokat hela tiden. Den här veckan finns det ingenting available. Måndag den 26 då. 14.00 på måndag den 26. Nu är allt som jag behöver göra klart. Och jag har bokat min IGS, min information gathering session. Så att nu ska jag trycka på complete the process and submit your information. Oh my god, alltså, ja. Vilket bra avslut på den här hemmadagen. Jag är så glad att jag liksom är igång med saker och ting och att någonting händer och jag är bara väldigt excited för allting. Snälla, ta mina bomullspads. Det får faktiskt sätta punkt för den här dagen. Hoppas att ni har tyckt om den här vloggen och att vi syns igen i nästa video. Puss, kram, stay flawless, I love you. Bye.